Ja men hallå mina vänner, välkomna tillbaka in till en ny reaktionsvideo. Jag är hemma igen, ni vet hur det kommer vara så ibland. Idag ska vi ta och kolla på någonting nytt. Jag hoppas i alla fall att det nya klipp från EM just nu, det är också svårt med copyright på det, men ha överseende med detta. Men jag vill veta en sak, vill ni se mer utav EM och klipp därifrån, då ska ni lämna like på den videon. Då vill jag över 500 likes. En jäkla massa kommentarer, det får ni inte ha fixat tycker jag. Nu ser vi på oss hörlurarna, vi är inne på MNXHD. Det var länge sedan vi in hos honom. Idag ska vi kolla på 0% sportsmanship moment. Och vi hoppas att Kylian Mbappé-situationen är med i detta. Vi kollar i alla fall. De Bruyne fälld. Nej, vad hände? Aj, är det sant? Skrek han så mycket alltså? Okej, Robertson. Vad gör han då? Nu. Aj! På Messi också. Aj! Oh, jösses. Det hade kunnat varit benbrott deluxe alltså. Så det är payback utav Casemiro. Okej. Aj, Bruno skjuter han. Åh, jag tror han fick den rakt i ansiktet. Ah, han åkte ut för det. Diaz blir skadad. Nej! De kör vidare! Åh, tänk om du har gjort mål där också. Det där är ingen fair play alls alltså. Fy fan, jag förstår varför de är upprörda. Vad är Vinicius nu då? Nej, jag trodde att domaren hade stoppat matchen. Gud, vad märkliga situationer det här. Men det är otroligt intressant att se alltså. Vinicius inblandad igen alltså. Tackling rätt i ryggen på Orban. Ah, jag var på den här matchen, fy fan. Jag fattade ingenting. Först med Rebecca Lahn, sen kom Jackson där. Men det är ju såklart att Palmer slutar straffen, han har inte missat en enda straff för Chelsea. Och så håller han på där, Pickford. Ska vi se. Här stod jag, det är under min kamera ungefär. Men här borta i hörnet, där stod jag. Jajamän. Men han verkar vara lite homies efteråt, efter det i alla fall. Samba i mål, va? Oh! Han tar den! Nej! Han var för snabbt. Han var för snabbt utanför linjen. Tar han den igen? Nej. Nej, där kommer Ramos och chippar in den. Nej! Efterslängningen är det. Oj. Han är helt själv. Han kan inte missa. Nej, han kommer. Vad kommer han göra nu, Malen? Han firar innan. Ja. Men det är inte så farligt. Vad fan. Det ska man kunna göra. Samma sak här igen också. Det blir så fult när man hejar så där och så går man ner med huvudet igen. Okej, aj. Samma sak igen. Det här är disrespect när man väntar in motståndaren. Det är lite respektlöst du. Just det, domaren blåser av. Det är så sjukt, de blåste för fördelen. Nu tror jag att de är jävligt sköna, eller glada att de vann serien ändå. Eller titeln. City. Efter en sån här tydlig grej också. Tränaren och spelarna, fan. Gammal klipp på Haaland.
Aj, så ropar han på Haaland. Och sen tar han om den och det är nu Haaland sätter den. Då är det rättvisa. När målvakten gör sådär. Samma hörn men han satt den här gången. Och så jagade han. Ja, det ser du, jagar ju honom. Varför är det här så bra för? Det där. Alltså Vinicius Junior, ibland är det bara så här, spela fotboll istället för att hålla på ibland, Vinicius. Det tycker jag. Ja. Vad händer liksom? Rött kort på Moyes. Jaha. Här kommer jag också ihåg. Man ville dock inte att om det är någon i laget som ska liksom skydda en eller backa upp en, då vill man inte att det ska vara Mudryk. Känner jag spontant. Ja, inga sköna dobbar där, nej. Ja, nickar undan den, va? Ja, han lägger sig ner och så gör Arsenal mål, va? De Gea lägger sig där bara för att få en avblåsning. Han har inte ont. Det är det som är så jävla fult. Och då går gills bollen. Jag tycker att det är korrekt. Här är det typ samma grej igen. Någon är skadad och man slutar typ spela, men domaren har inte blåst av liksom. Ja, Lukaku Zlatan. Ja. Nej. Nej, Dybala tog ut sitt benskydd och på benskyddet var det när han lyfte VM-trofén. Barnsligt. Okej. Vad var det som var disrespect för här? Bra frispark. Är det att flytta fram bollen bara kanske? Ah. Så de spelar inte ut bollen alltså. Samma sak här också. De stannar ju för... Alltså han ser ju mål, det är hans medspelare som ligger skadad. Motståndarlaget är jättesnäll och stannar upp. Han är kapten också. What? Oj. Ja, just det. Det där borde ha varit en straff. Oj, men vad gör han? Nej. Den där vet jag, det här är bara motor. Han råkar springa ner domaren och får ut kort för det. Ingenting från EM hittills tyvärr, vilket jag hade hoppats på. Men en otroligt bra video oavsett tycker jag. Så mycket fula grejer som har hänt. John Magen. Oj! Det är inte långt ifrån nu. Ja. Aj. Vad händer nu då? Sterling. Alltså vad fan. Det är lite fånigt där faktiskt, men nej.
Disrespectful, ja det är det. Jävligt lack får man ta och säga faktiskt. Avslutar vi med sista klippet nu då. Dobbar mot dobbar. Ja, det är sjukt alltså. Men jag hoppas att det var kul, inget EM tyvärr. Men som sagt, om den här videon får bra med kommentarer och över 500 likes, så kommer jag lägga upp lite mer, eller kommer jag lägga upp EM-saker. För det finns så jävla mycket att kolla på. Jag tycker det är kul. Hoppas ni också tycker det är kul. Glöm inte bort att prenumerera också. Så hörs vi i nästa video. Ta hand om er, hörni. Hej då.